Hej allihopa, jag är jättetrött och jag har precis vaknat. Men igår natt så åkte vi hem från Malmö. Det tar typ 4 timmar att åka hem och ja. Men jag sov ju i bilen så ja. Men jag är jättetrött och snart så ska vi åka till Stockholm. Alltså det känns lite konstigt att vi precis var i Malmö och sen åker vi till Stockholm. Ja, men ja, god morgon i alla fall. Och jag är jättetaggad på den här dagen, fast jag är jättetrött. Det ska bli jättekul att träffa Erik Sade, Natti, Jakob, Isanel och Bella. Och ja, det ska bli jättekul, fast jag är svintrött. Jag vill typ sova, men ja, nu drar vi till Stockholm. Så jäkla trött. Ja, vi ska i alla fall på tåget jättesnart, så ja. Okej, nu har vi ätit och Bella, och nu ska vi gå till kontoret och hänga. Jag tycker det här är mycket jobbigare än att sjunga in potetet som fast. Det är ingenting just för det här. Men allting skrivs på första gången. Men vad ska vi, hur ska vi... Ska man gå in i rum? Alltså jag tänkte så här lite liksom... Vad tycker ni? Vad vill alla ha för bak? Vad är bästa bak? Vad är bästa bak? Är det bra? Alltså vi kan ha som ut. Är det bättre att vara ute? Den vita. Är det här kan jag korta ur den här. Ja, men tack. Så kommer vi ut. En och en. Så blir det. Okej, så när ska jag komma in ungefär? Exakt. Men det är ingen fara. Nej. I wanna believe I can live. Alltså det här är så svårt. I wanna believe I can live. Om ni undrar vad vi håller på med så är vi på Starplot-kontoret. Vi har träffat Erik Sade och vi ska spela in lite musicalis. Och jag håller på att lära mig hans låt. Så om ni undrar vad vi håller på med och dansar och massa på. Men jag ska öva lite till. Kan ni köpa?
Men det var så långt fram dit. Ja, men ha den där. Härifrån typ. Och så stoppar vi, så jag vill inte så lång då. Okej. Okay. Åh, fan. 1, 2, 3. Okej, nu har vi spelat in jättemycket och jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi har mest bara spelat in Erik Sade. Vad sa du? Vad sa du? Hej till Josef Vlog. Vad sa du? Va? Du har loggat dig nu. Jag vet. Om jag ramlar nu så kommer det här bli skitkul. Jag står här. 1, 2, 3! God dang, det var skitsvårt. Det är bra, tack så mycket. Det är helt klart en applåd för det. Jättekul. Jag vill bara hem och komma hem för en gång. Jag har valt. Hej allihopa, hoppas ni är jättebra. Nu sitter jag på staffelkontoret, jag gör ingenting, men ja. Jag ska bara testa lite vad man kan göra för Final Cut Pro. Okej, det här låter jättekonstigt, men alltså. Here I am. Okej, nu ska jag redigera där. Hej då, förlåt för jag är skittrött, men alltså. Ja, ni ser på mig, jag är astrött. Ja, nu sitter jag och redigerar med Final Cut Pro, som jag aldrig någonsin har redigerat med. Och alltså, det går inte så bra för mig. Alltså, jag har suttit där i snart typ så här en timme och jag har redigerat så där mycket. Men alltså, ja. Och sen så, ja, Jakob Öhman kan det skitbra, så jag får väl ringa han eller någonting någon gång, så han lär mig allt. Alltså jag fattar ingenting verkligen. Ja, men ja, jag tror den kommer bli rätt så bra i alla fall. Alltså ni ser ju mina ögon, de är svinröda.
Alltså jag är inte så här, alltså jag är inte trött, men jag är typ så här utsliten och så här. Jag är lite rött. Alltså. Men det är alltså inte jättesvårt att förklara alltså hur man känner. Ja, jag sitter och dricker Sprite i alla fall. Och nu är vi i, alltså jag vet inte vart vi är, men vi är snart hemma i alla fall. Alltså. Och jag har haft typ världens bästa dag i Stockholm. Det var jättekul att träffa Isen L. Isen L. Isa och L. Ska vi prata engelska? Bella. Bella Lafaska då. Jag vet inte hur man uttalas efter det här, men skit i det. Natti och Jakob Öhman. Och ja, det var jättekul att träffa alla personer, Hugo alla. Och sen så spelade vi in en jätterolig sak med en kille, jag vet inte riktigt vad han heter. Men han var så skitduktig på att redigera en typ. Jag så här. Jag kanske ska lägga ut den på Musical.ly någon gång. Han skulle mejla den till mig, så ska jag lägga ut den på Musical.ly. Alltså han, jag hållde typ så här. Sen så, så kom det två mindre jag i min hand. Och en hoppade upp mitt huvud och en hoppade, eller så här, en stod kvar och dansade sig. Alltså jättekult var det. Men så jäkla trött. Ja, nu har jag sagt det 100 gånger. Jag vet inte vad jag vill komma ut för det. Men ja. När jag kommer hem så ska jag sätta mig i soffan med filt och redigera, fast det är jättekul att redigera på Final Cut Pro. Det finns så mycket att göra, fast det tar väldigt lång tid, känner jag. Så. För jag är typ nybörjare på det, så. Ja. Men alltså, ja. Hoppas ni kommer tycka om den i alla fall, så. Hejdå. Vi ses när jag är hemma. Okej, nu sitter jag hemma i min säng och jag är jättetrött och jag är hemma från skolan för jag är sjuk, eller jag kräktes igår kväll för att, ja, jag tror det var för att jag var så trött och att jag åt sminken på tåget och jag satt baklänges hem, men ja, jag är helt chockad fortfarande över allt jag har fått på Tjokan, alltså det är helt sjukt, jag är så jäkla glad, tack så jättemycket, men alltså, jag har fått så jäkla mycket, så jag tänkte läsa det, eller läsa, titta på det, visa det och så, i en egen video som jag tänkte göra. För att det är så himla mycket, så jag kommer inte kunna visa upp allt nu. Men där kan jag berätta också hur jag upplevde Tjokan, hur jag tyckte det var, hur det kändes där och hur det var att träffa er. Ja, för att liksom, det är helt sjukt hur mycket saker jag har fått, alltså. Brev, ja. Jättemycket saker i alla fall, tack så mycket. Igår när vi var i Stockholm så var det jättekul. Det var jättekul att träffa alla som är med i Starflow och Erik Sader, det var jättekul. Men ja, hoppas ni gillar den här videon. Och tack så jättemycket återigen för allt som ni har gett mig. Det är helt sjukt, tack så jättemycket. Så hoppas jag att vi ses den 13 maj på Tjokan i Göteborg. Hej då!